Titta! Hejsan mamma och pappa! Hej! Titta! Titta, jag sätter mig! Hej tomten! Vad är det? God jul Linnea! Önskar mor och kille! Hämta lite. Ska jag att kunna få vara ett alldeles extra trevligt sällskap ikväll. Nu ska vi iväg och handla sista julklapparna med tjejerna. Och det som är roligt att det börjar snö här idag. Ett plusgrader hela tiden, men nu är det snö. Vi taggar det, tjejer. Ja. Så, det var jättelänge sedan det snöade på julafton. Det ska bli superroligt. Och här, vilket väder. Här blåser det ju rejält. Här har vi första paketöppningen. Varsågod då. Är det någonting här i den? Vet inte. Ska vi öppna denna? Varså. Domma tycker jag på, men jag tror inte om du har på mig några. Några kompiler jag där. Är det mer? Kommer på mig? Nej. Perfekt. De där glittriga svarta strumpor. Det finns fler. Ja. Det finns mer saker. Linnea önskar Isabelle. Vänta, får jag se. Det står, god jul Isabelle önskar Linnea. Okej, nu öppnar vi. Vad kan det vara här i lådet? Men... Vad är det? Yes, en sån här kristall! Missa den då. Vi har öppnat en sån här innan. Fick ni kristaller till slut? Nej, det har vi inte. Jo, vi har öppnat en sån här innan. Men ni vill ju ha såna här kristaller, eller hur? Ja. Okej, vi lägger det där. Ja, finns det mer saker då? Det finns mer saker. Kör på! Jag fick en liten. God jul, Linnea önskar. Åh, slime! Sen var det som jag köpte det på leka. Isabel! Tack så jävla mycket! Det var därför jag sa att du inte fick det. Du visste skolan i hela världen. Mor! Jag vill Isabel önska mor. Fina klänningar jag har fått. Linnea. Ha! De var mega glittriga. Superbra. Tjena på kameran. Kom nu, då får vi se vad det är för blommor det finns här. Och ni ska ha kvar det här nu. Det är riktigt ont för det här. Ja, oh, här har vi alla blommorna. Vi har lapp i lådan. Vad heter tomten? Titta! Jag sätter mig. Hej tomten. Vad är det? Titta, kom nu. Kom. Vad är det? Titta. Ett svampus. Nej, Linnea, jag tänker bara gå längre in. Thank you.
Här är vi hela familjen och firar jul. Jag kanske ska göra det lite snyggt. Ja, så Kristoffer han jobbar. Ja, han kommer. Han kommer. Han kommer. Så är det. Här är vi gammal mormor. Hej på dig. Hej. Hej. Jag tror inte att jag ska komma hit idag. 2021, 22. Nästa år. Vad ser ni? Vad tjockt de ska ta. Välkommen tomten. Isabel, vad gör du? Jag fryser tomten. Hur mår du? Tomten har gått väldigt långt. Åh, förstår det du. Mycket snö. Det är kallt ute. Hej alla kära barn. Hej. Vad heter du? Isabel. Titta, vad tomten åt så mycket. Linnea. Han har ätit julgröt. Och vad heter du? Karolina. Ja. Ska vi se om tomten har där tomten sätter sig här. Tomten är lite gammal. Tack för att du kom. God jul, Caroline önskar Bobo och Kille. Och hela det då. Får tacka tomten. God jul. Linnea önskar Krille. Det var mycket paket från Krille. Ja. God jul Isabel önskar Krille. God jul, Isabel. Önska Krille. Det är många som vill. God jul, Linnea. Önska Mobo och Krille. Alltså, Krille kan jag snacka med min. Det var tråkigt att jag har lämnat massa. Ja. Vi har massa mer. Ska han dela alla? Den här var Så ska vi tacka tomten och ge honom lite mjölk och kaka? Ja. Mjölk och kaka till tomten. Har du någon? Det var intressant att se vad det är för något. Lagom, va? Tomten! Här är från Tanja och Boris från Tyskland. Just det. Tomten! God jul, Alexander! Tack så mycket! Varsågod! Öppna här, Tomten! God jul, Linnea! Önskar mamma och pappa! God jul, Isabella! Ah, det ska finnas upp här. Ja. Kolla upp som äter. Akta bara elden bakom mig. Hej då tomten. Vad gör du? Han ska jobba. Han ska iväg med renarna uppe i timmen. Nästa skål. Nej, han ska gå till grannarna nu. Till de bredvid. Det är Hellinga. Nu går tomten till grannen. Vinka till tomten då. Ja, den kommer hem. Han kommer, kolla. Nille missade tomten. Nille jobbar. Klockan är... Han kommer snart än. Snart, men... Här slutar nog. Hej tomten. Hej. Hej då. Hej.
Det här är inga tallrikar, det här är... Oj, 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 oj. Man kan ha det lite på i tiden så de inte blir kalla. Ja, precis. Så. Vad sker? Får du få peka vad du vill ha? Ta sin tallrikar, Peter. Jag tar den. Kommer du äta upp allt det här? Vad skulle jag sitta? Det är stora kolla. Det är det där. Det är så mycket fel att kolla. Men ska du ta det där också? Och så koka. Vad är det här på scenen? Det är nog... Va? Sötstall. Det är som ett stort smörgåsbord. Det är någons telefon, eller? Ja, det är min. Jag får skinkan. Fan, det är ingen liten fabrik. Det är någons smalt. Ja, det var det. Ja, var ska ni öppna paket för någonstans? Så här! Isabel är min! Jag ska öppna denna från dig och mamma. Från dig och mamma. Detta är mitt. Ja, den Isabella är din. Ja. Och här ska du få din lille. Tack för något, Alexander. Tackar. Vem har du fått det ifrån? Åh, herregud. Åh, herregud. Skämmer du? Öppna här, Alexander. Öppna det du. Ja. Nej, jag ska öppna den bara. De fick jag ha på den där. Ja. Yes! Yes! Hej, jag ska kolla. Vem är det? Jag har fått ett paket! Kolla! Oh, det här kan man ha för andra. Kolla, vad är detta? Yes! Ja, det är det vi skriver till oss, va? Ja, det var inte de... Nej, men oj! Den är min skrivskotell! Oj, men det är lyskotell! Vad är det? Det är från gammel mormor. God jul, Alexander. Jag önskar mamma och pappa. Är det den som är nära? Det är bara den stora presenten. Är det den, va? Den är facemask. Hörru, nu ska Alexander öppna någonting här. Okej, är du med, Alexander? Ja. Kolla! Från mig och din mamma. Så, men en stor present där. Tjejer, stor och öppna en present. Wow, fick du pengar? Ja. Ja? Ja? Vad tycker du? Det är häftigt. Ja. Peter, har du en liten kniv så han kan öppna och titta på dem? Ja, visst är de häftiga, Alexander? Ja, de är häftiga. Har du testat den jag har hemma? Ja, jag har byggt den. Ja. Ja, vad tycker du? Säg till mamma. Jättehäftigt. Säg tack så mycket då. Tack så jättemycket. Varsågod. Ta den till höger först. Den? Ja. Ta den till. Du får stå stilla så du inte.
mamma och pappa. Det här är ingen Oculus. Det är ingen Oculus. Nej. Ja, det är en ny iPhone ju. Nej. Är det den som kommer? Ja, tack så mycket. Ja. Ett skal. Perfekt. Oj, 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 oj. Bra ska du få idag. Han är här. Nu ska jag se vad de har hittat på till dig. Jag har ingen aning. Ingen aning heller. Det är något du behöver. Hallå! Jag öppnar paket. Åh, herregud. Va? Är den sån i då? Det är klart den sån i. Är den sån i? Det är inte säkert. Jo då, den är helt... Är det det? Den är inte unboxad ens. Du visste vad jag behövde va? Ja. Den är sönder, det är den vi har. Vad har du fått? Ska jag... 5 år sedan. Att kunna få vara ett alldeles extra trevligt sällskap ikväll. Och nu, när jag sitter tänt, så återstår faktiskt bara en enda sak för mig att göra. Och det är att få önska er alla en riktigt, riktigt varm och god jul.